Ja, välkommen till den här lilla instruktionsfilmen kring Smedjingeskolans The Wall och hur man använder den. Det är ändå en 8 meter lång augmented reality-vägg och man behöver då appen Aurasma för att använda den. Den ser vi här då. Dess A-symbol, den går då att ladda ner på, för både Android-telefoner och för iPads och iPhones. Och vi ska köra igång den här. Och då startar den upp så här första gången. Det här får du godkänna. Och sedan så finns det en liten tutorial här. Och det behöver vi i det här fallet inte göra, för vi ska bara se. Så att vi bläddrar oss igenom den här. Ända hit. Och här så trycker vi till och med skip längst ner till höger här. Om du inte vill skapa ett konto eller om du i någon del av processen skulle få lite problem, så kan det då underlätta att skapa ett konto. Så det får du göra om du vill, eller om du redan har ett konto. Men vi provar med skip här. Då kommer vi till själva menyn här. Den trycker man på där. Och du ska då söka upp Smedjingeskolans kanal här. Smedjingeskolan The Wall, så att vi skriver Smedjingeskolan här. Trycker på sök. Då är det den som är högst upp här, Smedjingeskolan The Wall. Så vi trycker på den. Och sedan finns det en follow-knapp här uppe. Man följer inte om den är som en cirkel, men när man följer, trycker man där, så blir det en liten fylld cirkel istället. Och då så är den klar att använda helt enkelt. Då går man ner här och så letar man upp. Där letar man upp nästa. Ja, man går till väggen och så kör man helt enkelt. Ja, hoppas allt var okej så här långt. Så lycka till!